Välkomna till det här webbinariet. Det här webbinariet kallar vi för att det handlar om att handla upp bra naturvägledning. Och SLU, Centrum för naturvägledning, håller webbinariet på uppdrag av Naturvårdsverket. Och det ingår i arbetet med nationalparkernas nya varumärke. Jag heter Per Sonvik och jag håller i det här webbinariet tillsammans med min kollega Per Bengtsson. Det är totalt 24 stycken personer som har anmält sig till webbinariet. Inklusive föreläsarna är vi 24 stycken. Och vi är glada över att så många har anmält sig. Det är jätteroligt. Bland oss idag finns personer från större delen av landet. Ni kan se här på kartan, de röda prickarna visar de länsstyrelser som ni arbetar på. Och de blå markeringarna visar platser där de två konsulterna på webbinariet finns idag. Det är en konsult från Gotland och en från Jämtland. Så ni är relativt många deltagare så kommer vi inte ha en vanlig presentationsrunda, men hälsa gärna på varandra i chatten. Varmt välkomna allesammans. Vi kommer använda begreppet naturvägledning återkommande på detta webbinarium. Och naturvägledning, för er som inte är så bekanta med det begreppet, det är vad vi kallar för det är exempel guidningar, skyltar, audioguider och foldrar som underlättar för människor att uppleva och utveckla sin känsla för och kunskap om naturen och om kulturlandskapet. Och man brukar dela upp naturvägledning i bemannad och obemannad naturvägledning. Bemannad naturvägledning är främst guidning, alltså där besökaren möter en person. Obemannad naturvägledning är till exempel skyltar, foldrar, audioguider, och det är den typen av naturvägledning vi kommer att fokusera på idag. Ni kan gärna läsa mer om naturvägledning på www.slu.se/cnv/naturvägledning. Om det är någon här som inte redan får CNVs utskick, till exempel naturvägledaren.nyhetsbrev, så skulle du kunna mejla till cnv@slu.se för att framöver få det. De flesta av er kanske inte har haft kontakt sedan tidigare med min nya kollega Per Bengtsson. Här skulle du vilja säga något om dig själv. Ja, hej allihopa. Per Bengtsson heter jag. Jag är biolog och kommunikationsstrateg och ny i teamet här på CNV. Jag har lång bakgrund på olika håll i Naturvårdssverige, senast på Naturskyddsföreningen där jag jobbat med Operation Rädda Bina bland annat. Det här temat är otroligt häftigt som vi pratar om idag. Det är kul att vara en del att ni är med och driver det här framåt. Vi hoppas att vi kan bidra till en bra och givande dag tillsammans. Tack! Tack Per. Vi ska strax dra igång med presentationer. Men först lite om det tekniska. Vi vill uppmärksamma er på att vi spelar in det här webbinariet. Och det kommer finnas tillgängligt på internet efteråt. Jag kommer skicka ut ett mejl till er och till de andra som har anmält sig men inte är med här just nu. När den finns som film, när webbinariet finns som film på en hemsida där vi också har lagt de tidigare webbinarierna som vi har hållit i för er. Vi ber er att hålla mikrofonerna avstängda under presentationerna och ni kan ställa frågor och även reflektioner som ni vill dela med de andra deltagarna i chatten. Och i samband med varje presentation så finns det tid för frågor. Och sen på slutet har vi också en allmän frågestund gentemot alla föreläsare. Och under frågestunderna så kommer vi ordet till den som vill ställa sin fråga direkt, men vi kan också läsa upp frågorna. Men först och främst ber vi att ställa frågorna i chatten och så kan vi se om vi läser upp era frågor eller om ni själva gör det. Vi har lagt in en kort bensträckare på 10 minuter. Där det också finns lite gymnastiksövningar från Per Bengtsson, om man vill, i slutet på den 10 minuters pausen. Och pausen är mellan 10.45 och 10.55. Det kan vara bra att veta för er som kan få någon tid att passa och ska hinna göra någonting. Vi kommer att hålla på till klockan 12.
Och direkt efteråt så kommer ni få en utvärderingsblankett skickad till er. Till er mail. Så svara jättegärna på den så vi kan göra ännu bättre webbinarier framöver. Om ni har tekniska problem så testa först och främst att kliva ur mötet. Alltså stänga ner rutan. Stänga ner fönstret och sen gå in igen. Och om inte det funkar, eller om ni har fortfarande problem så ring Per Bengtsson. Och hans telefon måste vara här på sliden. Och temat för det här webbinariet är hur förvaltare med hjälp av konsulter kan ta fram nationalparksskyltar, audioguider, foldrar med mera där innehållet motsvarar världsledande pedagogik. Och frågor som vi kommer diskutera är vad man ska tänka på när man formulerar krav i upphandlingen. Vad bör förvaltaren tänka på i kommunikationen med konsulten när det gäller innehållet i naturvägledningen? Vad innehållet bör förvaltaren ha planerat innan hen lämnar över bollen till konsulten och inleder ett samarbete? Och hur säkrar förvaltaren att konsulten tar fram till exempel skyltar som gör att alla besökare känner sig välkomna och som leder till berikande och tankeväckande upplevelser? Programmet för webbinariet ser ut så här. Först kommer jag presentera några slutsatser från ett förarbete jag har gjort inför det här webbinariet. Sen kommer jag ha ett samtal med Rie som ni får ta del av. Vi kommer att prata hon och jag. Och ni kan också ställa frågor och bidra till samtalet. Samtalet kommer handla om hennes erfarenhet och kring upphandling av obemannad naturvägledning. Sen har vi pausen. Och sen kommer Anna Berhan att berätta om lärdomar från samarbete med konsult för arbetet med Abisko nationalpark. Efter det kommer vi ha möjlighet att ställa frågor till de två konsulterna som är med på det här webbinariet. Det är Erik Unnerfelt och Mats Eriksson som jobbar på två olika företag. Och de har erfarenhet av att jobba med naturvägledning för nationalparken. Sen kommer vi ha en allmän frågestund och sen kommer vi avsluta med att se vad tar vi med oss från det här webbinariet. Och där har ni stor möjlighet att delge era tankar och reflektioner. Om vi då tittar på världsledande pedagogik som ändå är någon sorts paraply för det här webbinariet. Så är målbilden för varumärket för Sveriges nationalparker att nationalparkerna genom världsledande pedagogik ska bli den mest populära naturattraktionen i Europa. De tre ledorden som bidrar till att nå målet är naturupplevelser, kvalitet och kunskap. Att vi arbetar med världsledande pedagogik innebär att vi hela tiden vill utvecklas och hitta och använda de bästa möjliga metoderna att möta besökarna och väcka deras fascination. Jag kommer nu ställa tre stycken frågor till er. Och jag kommer öppna upp en liten enkät som jag vill att ni ska svara på. Och ni svarar anonymt. Det är bara att svara. Den första frågan handlar om du eller din länsstyrelse har tagit fram en naturvägledning, till exempel skyltar, foldrar, audioguider enligt varumärket Sveriges nationalparker. Man kan ju ha gjort det, men ska ta fram ytterligare saker, det är helt okej. Att svara ja, även om man ska ta fram fler saker. Per, syns frågan nu? Jag kan inte se den på min skärm. Du kan inte se den. Det kanske... Är det någon som inte kan se den? Skriv i chatten i så fall. Lena Malmström, ja. Skriver så att du ser den. Då syns den, bra. Jag hade tryckt på fel knapp. Ja. De flesta har gjort det. Jag har 81% svarat och
19% svarar att de inte har påbörjat det arbetet än. Så det är mycket erfarenhet med på det här webbinariet helt enkelt. Tar vi nästa omröstning. Känner du att du har tillgång till tillräckligt med underlag för att ha en användbar bild av vad världsledande pedagogik innebär? Folk tänker här, säger jag. Alla har inte svarat än. Ganska många som svarar ja. Det känns tryggt. Flera stycken som inte svarar, kanske inte vill svara. Svårt formulerad fråga, skriver Lena. Det kan man tycka. Men det är ändå de flesta säger att de tycker att de har tillräckligt med underlag för att förstå vad världsledande pedagogik är och hur de ska använda det. Jag tolkar svaret så. Men som sagt, det kanske var en svårt formulerad fråga. Men jag kan ändå säga att det är ändå en del som jag har haft kontakt med som upplever det som att det är lite svårt att veta hur man vad världsledande pedagogik är och hur man ska använda det. Kommer den tredje frågan. Välj mellan dessa två utifrån hur du tänker. Att det räcker att följa manualer och riktlinjer för varumärket för att resultatet ska bli världsledande pedagogik. Eller att det behövs ytterligare insatser från Länsstyrelsen än att följa manualer och riktlinjer för att resultatet ska bli världsledande pedagogik. Än så länge har alla svarat på det senare alternativet. Det verkar som att alla som har svarat tycker att det behövs insatser från Länsstyrelsen utöver att följa manual och riktlinjer för att resultatet ska bli världsledande pedagogik. Nu ska jag presentera några slutsatser från det förarbete som jag har gjort när jag har varit i kontakt med nationalparksförvaltare runt om i landet. Jag kommer att presentera några av slutsatserna. Och ni får gärna ställa frågor i chatten. Så svarar jag på dem, eller tar upp dem efter min presentation. Det skiljer sig väldigt mycket åt mellan länsstyrelser om och hur mycket man har anlitat konsulter i arbetet med att ta fram skyltar och liknande material enligt varumärket. Många har anlitat konsulter till stora delar av processen och för det grafiska utformandet har de flesta anlitat konsulter. Några anlitar istället informatörer och kommunikatörer på länsstyrelsen. När det gäller framtagandet av texter och bilder så skiljer det sig också en hel del åt mellan länsstyrelser om hur man har gjort. En rekommendation från en av förvaltarna är att om man har någon på länsstyrelsen som tycker om att skriva och är kunnig på att skriva enkla och pedagogiska texter om ämnet så skulle man inom länsstyrelsen kunna ta fram texterna till naturvägledningen och kanske då på så sätt tjäna tid på det. Men man behöver i så fall vara ett par stycken personer som återkommande granskar texterna kritiskt. Om man som förvaltare själv skriver texterna inom ett område så är det ju en fördel att ha gjort det att på så sätt så har man också lärt sig någonting om skrivprocessen om området. Man behöver sätta sig in i ganska mycket om man ska skriva texterna till naturvägledningen. Kommer en fråga till er. Sista frågan jag kommer ställa till er. Vad stämmer bäst in på er länsstyrelse?
Har ni anlitat konsult i arbetet med att ta fram naturvägledning? Eller har ni anlitat informatör, kommunikatör på länsstyrelserna istället för konsult? Hittills har de flesta, har alla svarat. Tia skriver att de har gjort både och. Precis, det är en blandning. En blandning säger Anna också. Kanske ofta är en blandning. Men av de som har svarat här så precis, det är både och verkar det som att ni skriver i chatten. 10 stycken här har i alla fall svarat att de har anlitat konsult och 2 stycken har svarat att de har anlitat kommunikatör eller informatör på länsstyrelsen. Ja, nu börjar det från början. Nu får vi klicka så. Oavsett om man gör arbetet inom länsstyrelsen eller om man anlitar konsult så kommer arbetet att ta tid. En rekommendation från en förvaltare som gjort texterna själv är att låta arbetet ta just tid och att återkomma till materialet flera gånger för att göra ändringar. Och det tar tid att vara beställare och att vara kontaktperson, men man kan oftast räkna med att produkterna tas fram i tid när man anlitar en konsult. Om konsulten får tydliga instruktioner så krävs det generellt sett mindre arbete som beställare när beställningen väl är gjord. En förvaltare betonar behovet av att anlita en konsult som tycker projektet är roligt och lägger extra energi på det. Detta för att det ska finnas lekfullhet och kreativitet i processen, så att naturvägledningen som tas fram är rolig och fantasifull. Den förvaltaren rekommenderar att man bör upphandla en byrå för just det aktuella projektet istället för att använda länsstyrelsens ramavtalade byrå om man inte redan vet att just den byrån är duktig på sånt. En förvaltare understryker att det är bra om länsstyrelsen i slutändan äger allt material i arbetet så att man har frihet att göra ändringar i efterhand. Förvaltare som arbetar med varumärket har löpande behov av erfarenhetsutbyte. En del erfarenhetsutbyte kan ske via Naturvårdsverkets digitala plattform, SharePoint, men erfarenheter delas kanske framförallt informellt mellan er förvaltare, eftersom en stor del av er känner varandra ganska väl och då vet ni också vem ni ska kolla med. Vad finns det för, har ni frågor kring detta? Vi kommer att ta upp ytterligare fler aspekter genom presentationen längre fram. Men jag har valt att lyfta fram några av de slutsatserna i den här lilla presentationen som jag precis har gjort. Ställ gärna frågor. Rina skriver en fråga. Precis. Hur hittar man en konsult som tycker det är roligt? Ja, det är en bra fråga som inte jag har svar på faktiskt. Men det är kanske någon av er som har svar på den. Ni som har gjort, ni har ju stor erfarenhet här bland deltagarna. Har ni lyckats hitta en konsult som tycker att det är roligt och intressant att jobba med det? Och hur lyckades ni hitta en sån konsult? Flera stycken skriver här i chatten. Vi ser vad de skriver. Anna skriver att hon inte tror att det går att upphandla direkt. Just det kriteriet. Jag ska kunna skriva här. Anna Behan skriver att konsulten kan ha jobbat med liknande typ av information tidigare och har ett privat natur- och friluftsintresse till exempel. Men det sistnämnda kan vara svårt att kravställa.
Anna Lindberg skriver att men man får jobba med sin upphandling ordentligt. Ja, man får vara noggrann. Jag håller med, det kan vara svårt att ställa sådana krav kanske. Men det är en klar fördel verkar det som om man lyckas hitta en engagerande konsult. Anna skriver också att man får till en arbetsprov. Det blir snart det här. Patrik skriver, det brukar aldrig vara bra att använda reklambyrån man har ramavtal med i alla fall. Det är Patriks erfarenhet. Och Peter och Mattias som ska skriva, håller på att skriva också, sen kommer vi gå vidare. Peter skriver att lokalkännedom har varit viktigt för oss. Jättebra. Och just det här kommer, flera av de här sakerna kommer vi återkomma till när vi går vidare här nu i programmet. Tack så mycket för era reflektioner och bidrag. Vi kommer gå vidare här nu. Rie, vill du koppla upp dig? Rie arbetar på Länsstyrelsen i Gävleborgs län och har varit involverad i arbetet med att ta fram naturvägledning för Hammar nationalpark enligt varumärket för Sveriges nationalparker. Och hon var även inblandad i det nationella arbetet med varumärket. Tack Rie för att du kan vara med på webbinariet och berätta utifrån dina erfarenheter. Tack för att jag får vara med. Jättekul. Hammar nationalpark, det var ju en av de första, eller det var ju den första nationalparken där man införde varumärket. Kan du inledningsvis berätta lite kring det arbetet? Ja, men då hade Naturvårdsverket precis klubbat igenom och jobbat med varumärket Sveriges nationalparker. Och då var det liksom dags att köra ett pilotprojekt för att undersöka om hur allting, alla idéer skulle fungera i praktiken. Så då blev det Hamra nationalpark som blev pilotprojekt. Och det var första stället man liksom jobbade med den grafiska formgivningen och den layout, då man layoutdelar hela paketet som varumärket innebär. Och kort beskrivet, då var det ju alla skyltar som sitter i Hamra idag, det är ju tredje uppsättningen som sitter där. Det var en hel del grejer som blev gjort om under processen som liksom visade sig inte vara helt tillämpligt i praktiken. Var det samma konsult som gjorde alla de tre versionerna? Det var samma konsult som gjorde själva grafiken och skrev texterna, ja. Nej, texterna, där blev faktiskt bytt ut den författare. Men det var samma företag som höll ihop det. Sen konstruktionen eller produktionen, då var det också två olika företag. Och vilka kompetenser tycker du att en konsult bör ha för att kunna ta fram obemannad naturvägledning enligt varumärket? Så att det både blir vetenskapligt korrekt och enligt världsledande pedagogik. Och det var fler frågor i samma Ja, fråga. Det nu beror ju ska man lite ställa sig på kvar. vilken kompetens man själv har, men oftast så upplever jag ju att förvaltaren är väldigt duktiga i kunskapsbiten. Oftast vet förvaltaren vad det är för naturtyper, vilka arter, vad det är som är speciellt för det området man jobbar med. Och sen det man kan behöva komplettera med, det är ju någon som är jätteduktig att skriva. Så det blir intressant för allmänheten. Någon som är duktig på att layouta, så det blir intressant för allmänheten. Och så sen kan man ju förstås behöva folk som producerar det. Sen en sak ju som behövs i alla sådana här lite större projekt, det är ju någon som håller koll på helheten, som bevakar den röda tråden. Och det gäller ju liksom också när vi kommer till varumärket Sveriges nationalparker, att man
Då jobbar man ju ofta med nationalparker förstås då. Och då har man olika entréer, man har olika informationsställen i större område. Och det tillsammans bör ju ge en helhet som är intressant för besökarna. Och det är ju oftast inte en konsult som sitter och bor in sig i textbitarna som kan ha den överblicken, men någon annan behöver bevaka det. Är det någon på länsstyrelsen då? Oftast är det ju någon på länsstyrelsen som gör det. Ser du, för det är ju många kompetenser du säger här, du nämner. Känner du till och med att man skulle kunna ha flera konsulter och flera aktörer som involveras i det här arbetet? Eller tycker du att det är bra att ha just en konsult? Jag kan se fördelar och nackdelar med båda uppläggen. Oftast kan man ju som förvaltare tycka att det är enklast om man har att göra med ett företag som kan allt, som kan både textskrivande, ta bilder, ta fram illustrationer, göra det grafiska och till och med skicka det till de som producerar själva, alltså trycket och framställningen. Men det kan ju också vara om man sitter i en sån situation där man rent faktiskt har en väldigt duktig fotograf i sin egen stab. Eller man har en väldigt duktig textförfattare bland kollegorna. Och då kan det ju vara en fördel att plocka in dem och sen köpa in konsulttjänsterna för de delar man inte själv kan uppfylla. Ser du det som viktigt att konsulten har jobbat just med det här varumärket innan och världsledande pedagogik innan? Nej, jag ser det som att man kan spara lite tid som beställare om de är insatta i varumärket. Därmed inte sagt att de som är insatta i varumärket är de som hjälper en bäst. Det kan ju lika väl vara att det sitter väldigt duktiga talangfulla konsulter som aldrig har fått chansen att jobba med detta. Och jag uppfattar ju ändå de manualer som finns inom varumärket när det gäller det grafiska som ganska enkla att förmedla för en beställare. Så jag tycker ju inte att det är att konsulten har erfarenhet med varumärket, att det är detsamma som att man har säkrat att det blir en bra produkt. Det är ju egentligen beställaren som äger det ansvaret att förmedla vad varumärket innebär. Och vad tycker du bör vara med i uppdraget till konsulten så att det blir tillräckligt tydligt? Till exempel alltså när det gäller det innehållsmässigt. Vad tycker du bör vara med då? Vi kan till exempel prata om, ja, om, ska man ge exempel på andra liknande skyltar för att visa hur man vill att saker ska skrivas. Hur mycket frihet liksom ska de få konsulterna? Så, och, ja, vad tycker du ska vara med i uppdraget så att det blir på en lagom nivå? Jag tänker att varumärket ju har någon principramar kring hur man ska förmedla budskap, och det är ju mycket fria ramar egentligen, men att man ska jobba mycket med enkla texter, många illustrationer och många fotografier eller många bilder. Att man ska jobba med flera olika textformat som man kan zooma in och zooma ut som läsare. De ramarna måste man ju, av vilket bildspråk det är förskrivet, måste man förmedla som beställare till konsulten. Och man måste förstås bevaka att det också blir inom de ramarna man jobbar då. Sen tycker jag ju att man ska vara ganska medveten om vad man själv
har för kompetens. Jag är till exempel biolog och jag kan tycka mycket kring layout och färger och illustration. Men jag är inte, det är inte det som är min spetskompetens. Så jag som beställer tänker i det fallet att jag måste begränsa mig till att ha idéer till vad innehållet kan vara. Men hur det innehållet då skrivs i text eller illustreras i bild, då tycker jag att man måste vara väldigt öppen för att låta de som är proffs på det komma med förslag som man förstår ska tycka till om. Men i, för att hur kommunicerar man det till konsulten? Hur kommunicerar du dina tankar till konsulten? Vilket, vad är det för begrepp du använder och liksom, gentemot konsulten så att du kan få fram det på ett tydligt sätt? Räcker du att säga till exempel att jag vill ha en, här vill vi ha en skylt om, på det här ämnet om växter och djur i den här sötvattensmiljön? Eller vi vill ha en skylt här om den här gamla fäboden? Eller måste man på något sätt, hur kommunicerar man det till konsulten så man får fram det? Det är också jättemånga olika sätt att göra det på beroende på vad det är för konsult man har. Men min erfarenhet är att alltid starta grundligen med ett startmöte där man helt enkelt pratar sig igenom eller upplever området tillsammans. Och det kan prata ganska så både i detalj men också fritt kring vad det är för förväntningar man har, vad för mål man har och prata om viktigheten i varumärkesdelarna. Därefter när man då går in på, som du är inne på, här ska vi ha en skylt som handlar om den här slottarängen till exempel. Ja, men då är det jag som beställare som snabbt kan hitta vad är det där finns att berätta om det här området. Och det kan jag få med i bastexter till konsulten. Men hur konsulten då kommer att vilja berätta detta utifrån de ramar som vi har gett dem, det måste vara upp till konsulten eller konsulten att föreslå. Och om du tycker, om du, eller jag ska ställa frågan här. Hur öppen bör man vara som beställare på att konsulten kanske kommer med förslag som inte riktigt stämmer överens med ens förväntningar? För att du kanske som beställare har du kanske koll på innehållet, men du har ändå en tanke om hur slutresultatet ska bli. Och om konsulten kommer med ett förslag som känns, oj, det här var kanske är bra, jag vet inte riktigt, men det här kanske är bra. Hur pass mycket acceptans kan man ha till förändringar i de tankar man redan har haft, de förväntningar man har haft på konsulten? Ja, alltså jag tycker ju att man ska vara väldigt öppen. Och där kommer det väl också det här med att vara medveten om vad ens egen spetskompetens ligger. Och ofta är vi som jobbar med naturvårdsfrågorna väldigt naturvårdsblinda och har en idé om vad allmänheten kan tycka är intressant eller på vilket sätt vi vill visa det. Och det kan också vara viktigt att ha de idéerna. Men det är ändå mest av allt folk som inte jobbar med naturvård som kommer och ska besöka våra områden. Och det kan vara precis en sån konsult man då har hittat, en inte naturvårdsnörd som kan hitta fram de där bra historierna som kan väcka folks intresse. Och ett sätt att jobba med det på är ju att man helt enkelt har en referensgrupp och man prövar av förslagen på folk som inte bara är en själv eller inte bara tillhör beställaren men som representerar den målgrupp man,
rikta sig till. Då bör den referensgruppen spegla den besökargrupp man tänker sig som ska komma sen som besökare. Ja. Och generellt då i dialogen med konsulten, kan du säga några generella steg som du tycker bör vara med under den här liksom samarbetet med konsulten? Du sa att man bör ha ett uppstartsmöte där man presenterar sina tankar och mål och vissa dokument och sådär. Och vad ser du sen för steg för att det ska bli en bra dialog under hela processen? Då har jag jobbat ofta så att man som beställare levererar som en basidé eller bastext till konsulten. Låt oss säga nu exemplet Hamra nationalpark. Vi har tre entréområden som presenterar tre naturtyper. Och då har jag och mina kollegor som har trassat runt i de markerna i många år skrivit ned och valt ut texter som är heltäckande för vad som folk kan uppleva det. Det levererar vi i ett basmaterial i stor fett häfte till dem. Och då blir det konsulterna som måste börja och läsa igenom och tända till på olika små historier eller idéer till vad det är som kan fånga besökarens intresse. Sen har jag också alltid avstämningsmöten som vi fastställer redan från början. En gång i veckan eller en gång varannan vecka. För att hela tiden bara ha en lite mer lättsam avstämning kring är vi på väg åt rätt håll och vad är det för frågor som har uppstått. Så det inte blir att man jobbar alldeles för långt åt ett håll som man inte har föreställt sig. Ja, men det låter bra. Det är tryggt att du har så mycket erfarenhet kring det. Och du har ju också jobbat med det här med varumärket i, vad sa du, är det 10 år sedan ni började jobba med Hamra? Och... Ja, det var ju, Hamra var 2011. Så det är 10 års jubileet på de delarna nästa år. Var du också med i någon sorts referensgrupp eller grupp som tog fram det här styrdokumenten inledningsvis? Jag kom med i bilden när styrdokumenten, eller när liksom konceptet var satt kan man säga. Så under pilotprojektet i Hamra, då var det många styrdokumenten som då blev reviderade flera gånger. Så den processen var jag med i. Och det har ju varit, det har varit viktigt att det har varit levande dokument. De har ju blivit reviderat många gånger sedan dess. Allt eftersom andra nationalparker med andra behov och erfarenheter har kommit till. Har du fått en annan bild? Har du en bild av världsledande pedagogik? Har det ändrats under den här resan? Från hur det är skrivet nu, eller vad skrivs från början, och den bilden du fick då av världsledande pedagogik, har det ändrats under tiden fram tills nu? Den har kanske inte ändrats, men ändå väldigt mer tydlig att det inte bara rör varumärkesdelarna, men det rör allt jobb vi som förvaltar områden håller på med för att göra det till spännande, lärorika, oförglömliga upplevelser för våra besökare. Och det är ju allt ifrån hur vi bygger parkeringsplatserna, hur vi förmedlar upplevelsen innan besöket, under besöket, efter besöket. Vad det är för upplevelser som besökarna lätt kan tillgå i våra områden. Och en liten del av det
är det som beskrivs i varumärkesarbetet, alltså formgivning, färger, vilka uniformer vi har och så vidare. Det är bara en liten del av det hela. Ja. Och tycker du att det finns bra riktlinjer för den andra delen också? Kan man, vad får man stöd för det resten av deras ledande pedagogik? Men när det gäller nationalparkerna, då har ju verket riktlinjer för entréområden. Sen är det ju väldigt mycket jobb gjort inom tillgänglighetsdelen som inte fanns när vi byggde Hamra. Men det är ju väldigt fina hjälp, väldigt fin hjälp att hämta det också. Sen uppfattar jag ju att många förvaltare känner sig väldigt säkra i friluftslivsförvaltning generellt och är duktiga på det. Och om man har ett nätverk man kan luta sig mot när man har frågor man vill bolla inom utformning av toaletter och sopstationer och allt liknande. Jag fick en fråga här från Anna Karlman. Hon skriver, vilka krav ställer du i upphandlingen och hur utvärderar du det när flera anbud kommer in? Ja, det har varit väldigt olika, men nyss har vi faktiskt precis upphandlat arkitekter för att ta fram nya entréer i Färnebofärans nationalpark. Och då tog vi med, det är detta svåra med att man vill gärna ha folk med en viss erfarenhet att jobba inom skyddad natur. Och då hade vi det med som vi hade det med som ett krav att en arkitekt och en landskapsarkitekt skulle finnas i teamet. Sen då var det en arkitekt eller landskapsarkitekt som hade erfarenhet med att jobba i skyddad natur med tillgängliga friluftsanordningar, då fick man extra poäng och hade, kunde därmed ta mer betalt för jobbet, men ändå komma med i betraktning. Det kan vara väldigt knepigt detta med att ta med erfarenhetsbilden, men det går att trixa till rent tekniskt med utvärderingsbilden. Så om någon vill ha lite exempel på det så kan de kontakta mig. Via e-post kanske, antar jag. Via snabbelalänsstyrelsen.se. Jag fick en fråga här från Åsa Pockela. Hon frågar, hur ser den interna arbetsprocessen ut när ni tar fram basunderlaget till konsulten? Du nämnde ett basunderlag som ni ger till konsulten. Ja, men då har vi ofta en ansvarig. I Hamra var det jag som var ansvarig. Då går jag till de av mina kollegor som jag vet har jobbat med myrmarkerna och frågar vart, vad är gjort inom Hamra på myrmarksfronten, och de kan direkt pricka ut olika rapporter och besöksmaterial eller undersökningsmaterial. Och detsamma med fåglar, detsamma med vatten och så samlar jag ihop allt som finns, och det är ju mycket där det kan vara inventeringsmaterial helt enkelt. Och då kan jag välja att skriva ihop lite text om det. Eller om jag tycker det här är något som vem som helst kan sitta sig och läsa, då skickar jag bara med det. Dela upp det liksom de i Hamra, de olika entréområden som vi jobbade med. Så det är väldigt mycket råmaterial, råtexter som vi skickar iväg. Det kommer en fråga till här.
Anna håller på att skriva här något. Vi ska alldeles strax ha en bensträckare. Innan vi går iväg så skulle vi se hur det kommer att vara. Anna skriver, jag har jobbat mycket med subjektiv mervärdesmodell i upphandling av just kreativa upphandlingar, utställningar, skyltar och guider, om någon är intresserad. Ja, då kan man kontakta Anna Lindberg på Länsstyrelsen i Kalmar län. Så kan hon ge fler förslag om det. Tack så mycket, Ria. Väldigt givande tycker jag att höra dig och dela med dig av dina erfarenheter. Tack så mycket. Och du kommer att finnas kvar till slut också, en timme till. Det gör jag. Tack för att jag fick vara med. Ja, tack. Vi ska ha en bensträcka nu på 10 minuter. Nu ska vi köra vidare. Nu ska vi få ta del av lärdomarna från Anna Behan om att i samarbete med konsult för arbetet med Abisko nationalpark. Och Anna jobbar på Länsstyrelsen i Norrbottens län. Och Anna, ska vi se, kan du sätta på ditt ljud, Anna, på bildtäck? Så Anna är... Gör det. Nu är det presentatör. Så nu Anna, nu ska jag gå. Prata och synas. Så tack för att du är här och delar med dig av dina lärdomar. Och ni får jättegärna ställa frågor i chatten under tiden och så tar vi upp dem efter Annas presentation. Du kan börja presentera nu om du vill, Anna. Det hörs lite lågt, tror jag. Kan du säga någonting? Ja, du. Nu hörs det bättre. Vila ner mikrofonen också. Ja, då blir det bättre. Nu ser ni ett skrivbord. Och en presentation. Jo, jag jobbar då på Länsstyrelsen i Norrbotten med naturkommunikation. Och jag var projektledare för ett som vi kallade entré- och identitetsprojekt i Abisko nationalpark. Det var ungefär mellan 2014 och 2016. Där vi då rustade upp och byggde om entréområdet samtidigt som vi införde det nya varumärket. Och inom det arbetet så producerar vi då bland annat nya nationalparksskyltar och ny folder med hjälp av en upphandlad formgivare. Så det är det jag ska fokusera på och berätta om idag. Så lite om planering och förarbete och så ska jag prata om själva upphandlingen av kommunikationsbyrå för grafisk produktion. Och så lite reflektioner om själva arbetsprocessen när vi tog fram materialet. Och så ska jag visa lite exempel då från skyltarna i Abisko. Avsluta med en liten sammanfattning vad man kan tänka på. Och sen är det då fritt fram för frågor. Före det här projektet startade på riktigt så gjorde vi ju en del saker som vi hade nytta av. Vi gjorde bland annat en gedigen besökarundersökning i Abisko redan 2012. Och där fick vi en massa bra kännedom om målgrupperna som var besökarna i området och deras behov av information. Vad ville de veta mer om och sådana saker. Vi gjorde också ganska tidigt en landskapsanalys. Och den hjälpte oss att börja tänka mer i detalj på den här entréområdets förutsättningar och möjligheter. Och var vi skulle ha huvuddelen av vår information. Och sen fortsatte vi planera under 2013 mer i detalj och 2014 drog vi då själva projektet igång. Och hösten 2016 invigde vi den nya entrén. När man gör ett sånt här stort projekt så behövs det ju olika kompetenser och vi hade bland annat några viktiga roller och det var landskapsarkitekt, byggprojektledare och också en tillgänglighetskonsult. Och sen när det gäller just informationsproduktionen så behövs det också flera olika kompetenser som Ria också var inne på. Och vi hade då med Lo Fischer som är föreståndare för vårt naturrum i Abisko. Hon har ju stor erfarenhet av att möta besökarna och kan ju också mycket om området.
Och sen timanställde vi en skribent och det var Thomas Öberg som vi hade jobbat med tidigare och visste att han kunde också området väldigt bra. Och det är väldigt bra att veta att man har en skribent som är väldigt pedagogisk och kunnig inom natur och kultur förstås. Och gärna känner till just det område man ska jobba med. Och sen blev det en naturbevakare som var en duktig fotograf som fick som ett specialuppdrag att fota till det här projektet. Det behövs ju mycket bilder och även de här stora bakgrundsbilderna som man behöver just till nationalparksskyltarna är ju lite speciella. Att man ska få foton som är dels tillräckligt hög upplösning men som också funkar att vara i bakgrunden bakom text. Och sen så hade vi också biologer och arkeologer och historiker och kulturvetare, etnologer och vi hade kontaktpersoner i samebyn och andra aktörer och runt om i området. Så att om man har ett bra team och man har några interna som man kan nyttja så ska man ju göra det för att det gör man ju mycket förarbete som sen när man upphandlar en konsult har man med sig det och det spar ju också lite pengar i det här. Så vi brainstormade vad vi ville berätta om parken bland annat utifrån den här besökarundersökningen. För där hade besökarna sagt vad de ville veta mer om. Och inhämta fakta från olika håll och så var det som ett skyltmanus utifrån det där. Och vi gjorde också skisser på skyltplatsen och hur vi tänkte liksom att vi skulle bygga upp det hela. Som sen landskapsarkitekten fick jobba vidare med. Och då var det ju som en process där också. För att landskapsarkitekten kunde hjälpa oss att gestalta området så att det blev som vi hade tänkt. Så att folk liksom kom in på rätt sätt och leddes in i den här informationscentralen. Och kunde liksom ta till sig allting i den ordningen vi hade tänkt. Och när man samlar in all den här faktan och tar fram ett manus så är det ju egentligen bäst att göra en ordentlig naturvägledningsplan för hela nationalparken. Och där finns ju numera det här CNVs planeringsdokument som ett stort stöd. Vi gjorde ju inte det då utan det var ju mera i huvudet som vi planerade så att säga. Men vi har faktiskt börjat att göra en sån här naturvägledningsplan för Abisko efterhand. Den är dock inte riktigt klar än. Men det är ju väldigt bra att kunna göra det i det här skedet så att säga. Sen var vi lite inne på tidigare också det här om man ska avropa inom befintligt ramavtal som man ofta har eller göra en särskild upphandling. Ibland kan det finnas juridiska krav som gör att man måste använda ramavtalet. Men det kan ju vara bra när Länsstyrelsen gör ett nytt ramavtal att de här delarna, att det finns liksom en möjlighet att gå utanför det för att just få fram de här lite speciella naturvägledningsdelarna som ofta kräver speciella kompetenser som vi också var inne på. Men jag avropade faktiskt inom Länsstyrelsens ramavtal. Vi hade ett sånt här där man konkurrensutsatte flera byråer. Så att jag gjorde det här första avropet 2014 och ärligt talat så hade jag nog mest tur som fick den byrån jag fick som det sen funkar så bra med. För nu när jag började titta tillbaka där gick in i platina och såg så hade vi en ganska vag beskrivning av det här uppdraget i våran förfrågan. Och vi utvärderade dessutom genom att vikta pris ganska högt, 80% och erfarenheten och liksom hur de skulle beskriva hur de skulle genomföra uppdraget var endast 20%. Men vi fick en byrå och vi hade ett uppstartsmöte och sen så sa byrån ja vi ska nog byta person som ska jobba med det här för då när vi satt där och pratade om det här, jag tror Thomas Öberg också var med. Så insåg de att det här var lite liksom svårare eller vad man ska säga än vad de hade tänkt sig. Men som tur var så hade de ju en annan lämpligare person som då blev den här grafiska formgivaren sen som vi faktiskt fortfarande idag har ett gott samarbete med. Vi är inne på vår fjärde nationalpark nu. Och sen var det liksom mer under den här processen som vi började förstå hur viktigt det var med den här grafiska formgivningen. Att det verkligen kan tillföra någonting.
liksom lyfter hela skyltproduktionen så att det lockar många att ta till sig skyltarna och kanske få de här aha-upplevelserna redan där vid skyltarna. Och något år senare blev vi tvungna att avropa på nytt och då försökte vi bättre formulera vad uppgiften innebar just utifrån den här visionen världsledande pedagogik. Och då skrev vi så här: formgivaren ska fungera som ett bollplank och medskapare i en kreativ process där hen genom grafik och layoutidéer bidrar till att förmedla och förstärka det naturvägledande innehållet. Också layout och formgivning ska förstärka den pedagogiska dimensionen. Det kan ju låta lite flummigt, men det kändes som att då fick vi lite mera tryck på det här, att det inte bara liksom att rita och liksom lägga in bilder. Vi ändrade också viktningen i hela upphandlingen när vi skulle utvärdera och tydliggjorde även kraven då på den här dokumenterade erfarenheten. Så att det var liksom erfarenhet 70% och så hade vi olika kriterier då hur vi skulle bedöma det här. Och det var ju då via arbetsprover. Ja, lite om processen sen då. Förarbetet och planeringen hade vi förstås med oss till konsulten och utifrån manuset så får ju formgivaren många kreativa idéer och vi hade också en hel del möten i början. Men just att ha ett manus att utgå ifrån kändes bra, i alla fall i vårat fall, för då riktade vi liksom processen hyfsat rätt från början och kreativiteten blev liksom ganska effektiv. Sen så behövde vi sålla och prioritera, för det är ofta att man vill berätta om för mycket. Och då hade vi också konsulten som stor hjälp att liksom med lite mer utifrån ögon hjälpa till och sålla så att det inte blir överfulla skyltar. Och framförallt också att just omvandla våran text till att istället kanske bli grafik och bilder som egentligen berättar samma sak men på ett mycket lättsammare och roligare sätt. Och sen att det tar tid med de här kreativa mötena, men det måste ju få ta tid även om det inte får sväva ut hur mycket som helst. Men man behöver bolla och sitta tillsammans. Och sen kostar den här konsultens tid pengar, så att det gäller att tänka till så att man har pengar att lägga på det här skedet. I vår slutrapport för Abisko-projektet försökte jag räkna ihop kostnaderna och då fick jag det till att de stora informationsskyltarna hade kostat ungefär 25 000 kronor styck. Och då ingick också det här skyltstället i, med järn som är ganska dyrt, men också då layouten och foton och texter och översättningar. Och de mindre infoskyltarna kostade mellan 5 och 18 000 kronor beroende på då hur mycket vi behövde bolla kring dem. Så de är ju ganska dyra de här skyltarna, men de är också en viktig del i nationalparksentrén. Och sen tror jag det här som någon, det var Per som sa att också se till att man äger materialet sen så att konsulten lämnar över alla InDesign-dokument och tryckoriginal, för då kan man ju göra oftast sina egna uppdateringar, alltså mindre uppdateringar själv om man behöver. Och bara skicka det till tryck direkt själv så spar man pengar framöver. Och om det funkar bra med konsulten så tycker jag att det är jättebra om du går att använda samma byrå och formgivare i alla delar och flera nationalparker. För då sparar man ju in den här första liksom lärandeprocessen av det grafiska maneret och sådär. Man kan liksom gå in på det kreativa direkt. Men om det inte funkar bra, då är det ju bra om man har liksom en flyktväg och kan avsluta det samarbetet och försöka hitta en ny partner om man har flera nationalparker. Jag tänkte också nämna översättarens kompetens som också är viktig. Så att det blir ett bra språk och en bra naturvägledning även för utländska besökare. Det är inte helt lätt, men här behövs det ibland någonting annat i den text som ska bli översatt. För att utländska besökare har ju inte alltid samma förförståelse om olika fenomen som finns i Sverige som kanske en svensk besökare har. Så där kan man behöva tänka till lite grann.
alltså som skribent. Och sen även att översättaren har kompetens inom det här området med liksom natur- och kulturord. Det finns ju ett statligt ramavtal, men jag har väldigt dåliga erfarenheter från det, och jag skulle rekommendera att man gör en egen upphandling just av översättare för att säkerställa kvaliteten. Och sen är det de här tillgänglighetskraven. Det är ju också en viktig del av formgivningen, och att konsulten känner till och kan arbeta utifrån dem är ju en stor fördel. Annars måste den ju lära upp sig inom det här med kontraster och text och lekar, och också på de här stora skyltarna som liksom är från golv till tak, så att säga, att man vet var man ska placera informationen på den så att det blir tillgängligt. Jo, så tänkte jag bara visa några exempel hur gott det nu går att se på en skärm. Ni får väl komma dit och besöka och titta på skyltarna. Men vi gjorde ju ett ganska stort antal stora informationsskyltar, och sen gjorde vi några små lutande. Vi gjorde en ljudskylt som ungefär är då som en VEV MP3, fast här hade vi el så att vi kunde göra en med knappar och högtalare. Och så en folder som ni ser på bilden. Och de stora skyltarna samlades då i det som vi kallade som en informationscentral vid huvudentrén. Och det var dels mera faktainriktade skyltar med en stor karta och olika turtips och så. Men så tog vi också fram en sektion med det som vi kallade årstidsskyltar. Som blev som fyra sådana här tre sektioner som då skulle spegla de samiska 8 årstiderna under året i Abisko. Tanken var att de besökare som kommer på vintern ska få ta del av hur det är i området, de övriga årstiderna och tvärtom. Och det kändes som att det blev ett bra tema där det blev naturligt att få in många olika aspekter, natur och kultur, friluftsliv, det samiska, ekologi, berättelser av olika slag om samspelet i naturen under olika delar av året. Så den här skylten är då höst, sommar, höst. Här ser ni till exempel en siluett av en växt som vi gjorde i naturlig storlek. Det är fjälltorten som kan bli 2 meter hög. Det var ju, eller det är ju som Rie var inne på, det här att man måste få med alla de här olika maneren i de grafiska elementen i varumärket, för att ja, det ska ju helst vara med. Så silhuetter och naturillustrationer också, foton jobbar vi med. Och även det här sexkantsformatet är tacksamt att jobba med. Sen längst ner går det inte att ha så mycket information då, för att det blir så långt ner vid fötterna. Men där fick vi idén att ha lite mer humoristiska illustrationer på varje skylt. Och i Abisko blev det lämlar som då på de olika skyltarna fick vara lite roliga att göra och sjunga, säga lite saker längst ner i bilderna. De är där nere till höger, om ni ser dem. Sen har vi en annan skylt som handlar om höst, vinter och vinter. Och här hade vi lite olika järv- och lospår som vi berättade om och jämförde tassatrycken. Det handlar ju lite om hur de jagar. Och vi skrev om lämmen och visade vilka som är beroende av den och sånt där. Och så längst ner ser ni några pluppar med ett streck mellan, och det är en linje som gick runt alla de här 4 skyltdelarna med medeltemperaturen för olika månader under året. För vi visste att många besökare var intresserade av det, vad det var för temperatur under olika delar av året i det här arktiska klimatet långt upp norr om polcirkeln. Och så blev det ett sätt att också binda ihop skyltarna visuellt. Och sen en annan bra sak att ha med i naturrum var ju att då kunde den här obemannade naturvägledningen komplettera den bemannade. Och guiderna på naturrum fick ju vara delaktiga i det här och kunde liksom sen på ett bra sätt använda de här skyltarna i sin naturverksamhet på olika sätt.
Och sen samtidigt ska ju skyltarna vara viktiga inspirationskällor och informationskällor även när naturen är stängt. Sen har vi också belysning på våra skyltar just för att när det är mörkt på vintern så ska besökarna kunna hitta dem här ändå. Ja, här är exempel på två sådana här mindre skyltar som var till olika besöksmål i parken. Vi också tyckte att det blev bra grafik som verkligen bidrog till naturvägledningen. Man kan ju lätt göra jämförelser mellan olika saker. Torneträsks djup jämfört med Big Ben. Och även fokusera berätta om detaljer till exempel på smålommen och sådär. Här är vår ljudinformationsskylt där vi då hade samiska landskapsord och en som läste upp dem som man fick höra hur de lät. De står ju med på fjällkartan och det kändes kul att ha med dem också. Olika naturljud och lite intervjuer med olika människor i nationalparken. Så... avslutningsvis en liten sammanfattning av det jag sagt. Det är viktigt att ha ett bra team, viktigt med förarbete. Tycker det är bra om man viktar kvalitet, erfarenhet högre än pris. Att man försöker få den här en bra formgivare. Och viktigt att ha ett uppstartsmöte. Man kan ju också tänka sig en process där man redan i upphandlingen, om man har ett antal byråer, ett hanterbart antal, att man då har ett förmöte där man kan förmedla tänket redan innan de lämnar anbud. Och sen att man ser till att ha tid och pengar för att ha den här kreativa processen. Och så att man utvärderar och följer upp förstås. Och förvaltar väl det man har gjort. Så sen när jag kikade i slutrapporten efter projektet så såg jag att jag hade sammanfattat det. Så här, mycket arbete lades på innehållet för att få pedagogiska och tilltalande skyltar för både svenska och internationella besökare. Förutom texter, foton och illustrationer är den grafiska formgivningen ett viktigt kommunikativt redskap i processen att ta fram dessa naturvägledningsskyltar. Så, det var allt. Tack för mig. Tack så mycket, Anna. Jätteintressant. Du kanske kan ha kvar den där bilden som jag just dela. Sammanfattande bilden. Ja. Det var ju det jag tänkte på, tycker jag. Den sista bilden. Det kommer några frågor här. Jag kan börja med att ställa en fråga medan ni skriver lite fler frågor. Jag tänker på det här med, du nämnde att det hade varit bra att ha en naturvägledningsplan. Mm. Men det kan ju ta lite tid att göra en naturvägledningsplan. Vi har ju den här handledningen skrivit. Ja, det finns ju mer omfattande sätt att göra det och lite kortare sätt. Men vad tycker du den förvaltare ska göra som inte är så inne i det här tänket med till exempel att jobba med teman? Alltså vad besökare ska tänka på när de är i kontakt med naturvägledningen. Och känner att de behöver något stöd. Bör de sitta tillsammans med någon eller bör de kontakta er? Eller har du något tips, något konkret tips? Hur ska man liksom upp till lägsta nivån på något sätt på det där arbetet som ni behövde för att komma vidare i ert arbete? Ja, alltså nu tror jag, eller jag vet ju att det här dokumentet ni har tagit fram som handlar om liksom planering av naturvägledning är ju jättebra. Blir man ju liksom, där får man ju alla delar. Eftersom det är kopplat till tillgänglighetsaspekterna, alltså de fysiska tillgänglighetsaspekterna till exempel i en nationalparksentré, så är det helt perfekt tycker jag för den här typen av arbete. Så att läsa det, om man då sen är flera som läser det och sen diskuterar, så tycker jag man får en jättebra grund av vad man ska tänka på helt enkelt just i förarbetet och planeringen, om det var så, om det var det du menade. Ja, men det kan ju vara det att man är flera som läser det och är med i den här planeringsprocessen på länsstyrelsen och kanske diskutera i så fall vad vill vi att besökarna ska tänka på när de kommer till den här platsen eller tar del av den här naturvägledningen på den här utställningen. Eller, ja, precis, jo, nej, men det tror jag ska vara bra. Och har man ett naturrum så är de jättebra för de möter ju så många besökare.
Och sen en besökarundersökning som är lite mer så här på djupet är jättebra om man kan göra det. Ja, men jag tror en naturlig ledningsplan hjälper en att se helheten och koppla det till tillgänglighetsaspekterna. Och, ja, jag ska försöka använda sån nu i något naturreservat så att det ska bli jättekul. Men jag tyckte det var väldigt bra och inspirerande. Kul. Och sen så kan man ju utbyta erfarenheter så här också och be om, man kan ju ta del av andras befrågningsunderlag och sådana saker. Så det, där ska vi bara dela med oss med varandra. Kommit en fråga här från Peter Mattiasson. Han frågar, vad är tekniken bakom ljudskylten och vem gör den? Ja, tekniken, det sköts inifrån Naturum. Nu är jag ju ingen supertekniker, men det är någon sorts ljudspelare in i Naturum som de sköter. Och så går det ju bara elström ut i den här och där är det högtalare och tryckknappar. Och företaget som hjälpte oss både med den här och en annan ljudlösning som vi har i en gångtunnel i Abisko, det företaget heter ju Lexter. Och jag tror det är väl de som har de här, de är väl återförsäljare för VEV MP3-grejerna, U-turn har vi där också. Men superduktiga är de som ljudkonsulter, de ska jobba med ljud. Ja, i gångtunneln, bara lite ett sidospår, så ville vi ville ju leda folk ner i en gångtunnel som låg lite dåligt till. Och då lät vi en konstnär måla den. Och sen så gjorde vi en jojk som blev sen en ljudinstallation där. Och så är det rörelsesensorer. Så när folk kommer in i tunneln så börjar det jojka och så kan de se det här konstverket. Och det gjorde Lexter också, hela den här grejen med ljudet och rörelsesensorerna. Så allt gick att beställa från dem, så sådana här bra utomhuslösningar. Tack så mycket, Anna. Ja. Tack själv. Det var jättevärdefullt att dela med dig detta. Och du är kvar också en stund till, hoppas jag. Vi har ju möjlighet att ställa frågor till alla föreläsarna i slutet. Nu ska vi ha få in våra två konsulter här, Erik och Mats. Ni får gärna starta igång er video och sätta på ljudet. Och vi kommer att börja med att de kommer att ha varsin en kort presentation. Bara vilka de är. Och sen så tänker jag att fokus mycket på att vi ställer frågor till dem. Jag har några frågor som jag skulle vilja ställa och ni har säkert många frågor ni vill ställa. Så får ni se dem som representanter för konsulter, Connect. Och utdöma era frågor till dessa personer. Erik, skulle du vilja börja och presentera dig själv? Ja, det kan jag göra. Då ska jag dela min skärm här. Ja, och så ganska snart kommer jag möjlighet att ställa frågor till både Erik och Max. Så fundera gärna på vilka frågor ni vill ställa. Fungerar detta nu? Har jag delat min skärm? Det syns inte sen. Nej, i alla fall. Ska vi kunna börja med Mats annars? Karin? Ek, är du gröna? Jag har delat min skärm, men det verkar inte som att det syns. Nej. Det kan bero på att jag blev utkastad någon gång från mötet. Jag vet inte riktigt vad det berodde på, men det är inte så att ni ser min skärm nu. Nej, det syns inte, Erik. Ja, nu kanske.
prova att dela skärm igen. Ja, nu syns det. Ja, bra. Jag heter Erik Kunnefelt och jag är art director och illustratör på Autobyrån på Gotland. Jag är som sagt kreatör först och främst, men jag är även gammal fältbiolog. Så att, jag har ett brinnande intresse för detta. Vi har som sagt gjort ett par jobb, ett par nationalparker. Det är Gotska Sanden och det är Store Mosse. Jag kan börja med Gotska Sanden då. Och det är en sagolik liten pärla ute i Östersjön. Och här fick vi uppdrag att göra skyltning först och främst. Och även broschyr och vandringsguide i form av en karta. Här hade vi inte uppdrag att skriva, utan det gjorde uppdragsgivaren själv i mångt och mycket. Vi hade naturligtvis korrektur och sådana bitar på vårt bord. Men här handlar det framförallt att visuellt framställa de här skyltarna. Och kartorna och broschyren. Och här använder vi oss av många olika varianter, men hela tiden med det gedigna ramverket som nationalparkerna har tagit fram. Fantastiskt roligt jobb. Men det här är bara ett axplock av de skyltar som vi gjorde. Det var ju massor. Och det var många slingor som de här skyltarna skulle stå längs med. Och det var stora skyltar och det var små skyltar. Och det handlar mycket om illustrera de förlopp och de olika saker som pågår där, och djur och insekter. Så det var tvådelade skyltar och det var tredelade skyltar. Det var liggande skyltar och det var fyrkantiga skyltar. Och det var även till någon barnslinga. Och där gäller det att tänka till lite grann. Hur viktigt är det att stå? Hur ska det se ut? Det är lite från de broschyrer och kartor och så som vi tog fram då. Det andra jobbet var Store Mosse då, och här hade vi även i uppdrag att göra content, så att säga, även skriva. Och här gällde det ju att få fatt på bra underlag, så att säga. Och det gjorde vi tillsammans med uppdragsgivaren, att försöka jaga fatt på de olika områdena i den här nationalparken. Vem kan sitta på den informationen, så att säga, och vem har bilder och... Vi anlitar även fotografer, men det historiska till exempel, vem vet mest om den biten? Och, ja, det var ett fantastiskt roligt jobb också detta. Mycket skyltar blev det till den här, till Store Mosse. Här ser ni bara lite exempel på hur vi har blandat fotografier och illustrationer. Och här är lite närbilder på de illustrationer och sånt som vi tog fram. Men här kan jag ju lugnt påstå, som någon av er nämnde innan, att ha ett intresse för detta är ju en fördel, helt klart. Fantastiskt roliga jobb, och jag måste bara säga till Anna också att alldeles nyss, vilka fantastiskt fina skyltar det var därifrån också. Ja, ni får jättegärna ställa frågor angående processen och vad man bör tänka på och så vidare. Men jag tycker det har låtit som väldigt bra planer där från Anna också vad det gäller ordningen i upplägget och hur man tar kontakt med sina konsulter. Ja, det var det. Tack Erik. Tack så mycket. Du kommer alldeles strax få möjlighet att svara på en massa frågor, Erik. Men först tar vi en presentation av Mats. Mats, vill du starta din presentation? Då ska jag... Hör ni mig nu? Ja, hör jag. Då ska vi... Sådär. Ser ni presentationen också? Ja, strax. Den ska jag ladda. Nu kommer något. Okej. Du kör att starta presentationer och liknande, för nu ser vi hela ditt program. Då ska jag försöka vara kort. Vi jobbar ju i ett litet företag. Det är jag och min fru som har i grunden företaget. Och vi jobbar ju med allt som rör utställningar, både inomhus, utomhus, vandringsutställningar, naturstigar. Och vi skriver och fotograferar själva. Vi har inte jobbat
för några år sedan gjorde vi ett jobb i vad gällde skyltat till Sånfjällets nationalpark, men det här var ju innan det som vi diskuterar idag med Naturvårdsverkets riktlinjer och allt sånt här. Men vi har att... Mats, sätt gärna på presentationsläget om det går, så ser man bara den bild som visas. Ja, förlåt. Ett ögonblick. Där. Så. Vi har jobbat i Sånfjällets nationalpark, som sagt, i Jämtlands läns enda nationalpark. Men däremot har vi jobbat en del med nationalparker i Norge. I övrigt har vi framförallt jobbat inom naturreservat i Sverige och även en del i Norge. Vårt första större uppdrag, det var 1996-99 när vi jobbade med Naturum i Vålådalen som vi producerade. Och det senaste större objektet som vi har jobbat med, det är ett nytt Naturum och en helt ny utställning både inomhus och utomhus i Trollskogen på norra Öland. Där hade man en ganska intressant upphandling, tyckte vi, för där hade man man satte ett pris till beställaren, eller beställaren satte ett pris till konsulten, eller de konsulter då som lämnade in anbud. Så priset var redan satt, och utifrån det så fick man leverera idéer, uppslag, lösningar, textförslag och annat. Så att man konkurrerade helt och hållet med idéer och kvalitet i anbudet och inte i priset. Och det tyckte vi var ett intressant sätt att göra en upphandling på, som vi inte varit med om tidigare. Det är ju inte bara vi själva i företaget som jobbar naturligtvis med utställningsproduktion, utan vi har ett team av träkonstnärer, illustratörer, layoutare och även en egen person som jobbar med ljud- och ljusdesign och även kan datorteknik och allt sånt här. Så att vi jobbar i ett team där var och en har sina egna företag och sin egen verksamhet, men som vi kallar samman då när vi ska göra ett jobb. Vi jobbar alltid i naturmaterial och det ställer ju speciella krav, men det gör också möjligheter att utnyttja och ta tillvara möjligheterna i de här materialen. Det finns ju olika sätt att jobba med utställningar, men vi har valt att enbart jobba med naturmaterial så långt det bara är möjligt. Trä, glas, sten, metall. Översättningen har man ju pratat om en hel del här under den här webbinariet, och översättare tycker vi också är väldigt, väldigt viktigt. Vi har också en översättare, eller flera översättare, både till engelska och tyska i vårt team. Och det är översättare som inte översätter ord till ord, utan som så att säga gör en text, skriver en text utifrån våran ursprungstext på svenska då. Så att översättningen är ju någonting som är väldigt, väldigt viktigt också. Vi testar gärna ny teknik. Här är en bild från Trollskogen där vi illustrerar trollsländer på en dimridå, som man kan alltså se. Man ser trollsländerna fokuserade eller projicerade på en dimma. Det är någonting som en liten ny teknik som vi har testat i Trollskogen och som funkar bra. Tillgänglighet har man ju också pratat om här under webbinariet, och det är också viktigt att man gör skyltmaterial, skriver texter som appellerar också till barn till exempel, men även till synskadade och till hörselskadade. Här har vi använt oss av tekniker som gör det möjligt för hörselskadade att, och synskadade menar jag, att ta del av materialet. Vi anpassar informationen utifrån naturen när vi jobbar med skyltmaterial. Det här är ett skyltsystem som vi har använt en del under senare tid, där man gömmer informationen i en stolpe
Och när man drar i den här skylten, det står drag här på ett plats, så då ser man texten komma fram. Och på så sätt så kan vi vara ganska, det är inte så påtagligt att här finns en skylt som står här, utan det är bara en stolpe och sen kan man få fram informationen. Längst upp till höger här ser ni en tretåig hackspett kanske. Den syns kanske inte så bra på den här bilden, men det är också ett annat sätt att göra en naturstig till exempel intressantare. Att inte bara ha texter utan att också jobba med, i det här fallet, en träsnidad tretåig hackspett. Eller andra fåglar som man kan använda sig av för att förstärka informationen utomhus. Här har vi också en ny teknik som innebär att vi kan med hjälp av teknik så kan vi få den här storlommen att låta när man vid handpåläggning, när man alltså lägger handen på den här, på ryggen på den här storlommen, så låter den. Och den har vi använt oss av både utomhus och inomhus på flera olika ställen. Det är inte bara texter som man vill kunna använda sig av, utan man vill ju också kunna göra det möjligt för de som kanske är synskadade att ta del av informationen. Och QR-koder är ju någonting som kommer väldigt och som har funnits ett tag nu, och det har vi också använt i stor omfattning för att kunna göra informationen tillgänglig för flera. Många har ju pratat här om att det handlar om att göra texter ganska korta och koncisa för att man ska läsa dem. Och vi har väl sagt oss själva när vi jobbar med information att det viktigaste är kanske att skapa intresse. Får man folk intresserade så kommer de att läsa informationen. Men är de inte intresserade, då läser de inte informationen. Och det här är någonting som jag tycker att man bör tänka på väldigt ofta. Vi har också nu på sista tiden här så har vi börjat använda oss av en teknik som innebär att man har inga stolpar överhuvudtaget i naturen, utan man använder sig av GPS-baserade natur- och kulturstigar. Och vi har precis på att bygga upp en sån här just i våra fjällområden här i södra Årefjällen, där vandrarna ska kunna välja språk och vill läsa texter på sin egen iPhone eller sin egen smartphone. Det är nackdelen då att man måste ha med sig en smartphone. Men det finns inga stolpar och ingenting annat i naturen som stör, om man säger så. Utan informationen ges via en smartphone. Och man får en signal i smartphone när man närmar sig ett område där det finns information att inhämta. Tack, det var lite Mats. Bara. Jag tror att vi har fått en tydlig bild av vem din bakgrund. Jag tror vi ska gå vidare till frågorna. Ja. Mats, om det är okej. Okay. Ja, du kan återkomma. Ja, vad bra. Mm. Perfekt, Mats. Det var ju bra timing. Du kan ju återkomma till något av det här sen som en del av svaret också. Då ska vi se. Det har kommit en fråga här. Ska vi se, det var från Patrik. Vad i upphandlingen, anbudsförfaran, är viktigast för er för att ni ska vara intresserade av uppdraget? Alltså, frågan ställs både till Mats och till Erik. Ja, förlåt? Hör ni mig? Ja. Vill du börja så? Vad är det som är, vad upphandlingen och anbudsförfaran är viktigast för er för att ni ska vara intresserade av uppdraget? Ja, det viktiga är ju att vem börjar? Börja. Ja, men det viktiga är ju som jag känner att det är ett projekt som känns intressant för oss, och det gör det ju väldigt ofta. Men sen ska det ju också finnas rimliga möjligheter att genomföra uppdraget. Vi har exempel på, det är en upphandling där vi hade 7 veckor på oss på att lämna anbudet. Vi hade 3 veckor på oss, eller beställaren hade 3 veckor på sig för att fatta beslut, och sen skulle hela jobbet vara producerat på 5 veckor med allt vad det innebar. Det var ett ganska stort jobb. Och det är väl en sån här sak som känns viktig, att beställaren har klart för sig att det tar tid att göra en utställning, typ en naturstig eller liknande, eller en annan utställning.
Och sedan att det finns ett bra underlag i form av översiktliga, intressanta tematiska beskrivningar av det som ska göras. Så att det känns viktigt. Ja. Erik? Ja, jag instämmer i det Mats nämnde där, men också att det finns ett kreativt utrymme så att säga där vi som kommunikatörer eller konsulter kan få bolla lite kreativa idéer tillsammans med er. Och att det finns utrymme för det och tid avsatt så att säga. Där vi kan känna att vi får bidra med någonting, idéer och så vidare. Att det kan lyssnas på från båda håll. Och att det inte bara handlar om att komma så billigt undan som möjligt. Jag förstår att det finns budgetar att hålla och så vidare. Men att man kan faktiskt spara pengar och tjäna pengar på att vara lite klok i början där. Men ett visst mått av kreativt utrymme tycker jag, det är det som roligast. Men så, tycker ni att det finns någon gräns för hur mycket kreativt utrymme man får ha? Det finns ju någon sorts linje där, men att är en skala där, hur mycket saker är uppstyrt och sen att det blir kanske för uppstyrt. Och att du missar den kreativa friheten, men var går gränsen då? Vad är lagom? Det där tror jag formar sig ganska bra om man har de här initiala mötena där förväntningar, för allt mycket handlar om förväntningar. Där man förklarar vem gör vad och i vems uppdrag ligger det här så att säga. Och kan man då få där redan i början få ge förslag på kreativa lösningar. Och det kan ju vara i form av skisser eller bara idéer i ord. Och där ni kan som beställare då känna efter, är det här någonting för oss? Är det här någonting vi bör kanske fundera ett varv till på? Eller ska vi hålla oss till de här ramarna som vi tänkte från början och så att säga? Och det är klart att vi klarar av att göra enligt A till B, till C till D och så vidare. Men jag tror att det är viktigt att lyssna in de olika kompetenser som finns i just kanske presentationsteknik eller information och förmedla det till. För vi har ju ofta ett väldigt starkt målgruppstänk hela tiden. Hur ska vi nå ut med det här budskapet på bästa sätt? Och kan man avhandla det i början så tror jag man är bra på speaking terms så att säga. Och ingen gör massa jobb i onödan så att säga. Mats, vill du komplettera utifrån ditt perspektiv? Ja, nej, men jag kan bara hålla med om det. Alltså, har man ett allt för långt gångna utställningsidéer i anbudsförfrågan, då begränsar ju det den kreativa processen som vi som producenter tycker är den roliga delen. Å andra sidan har man en väldigt tunn och innehållslös idéskiss i anbudsförfrågan, så, då skapar ju det en osäkerhet från oss som producenter, men även kanske gentemot beställaren. Så att lagom är bäst på något sätt. Men jag måste ju bara hålla med om att ge utrymmet för en kreativ process och förslag till nya tekniska lösningar och sådana saker. Det känns väldigt viktigt för att vi ska tycka att det är ett intressant objekt att ta tag i. Och för att ni ska kunna göra ett bra arbete, vad är det för material ni behöver från beställaren? Vad är det för material ni måste kunna ha för att kunna göra ett bra jobb enligt världsledande pedagogik? Mats här först då. Jag känner ju att ett bra material innehåller ju så att säga en grov idéskiss i anbudsförfrågan. Ett utställningskoncept som innebär att det här och det här och det här vill vi att ni funderar på hur det ska kunna åskådliggöras. Den här naturtypen, de här naturtyperna vill vi ska beskrivas på något sätt i utställningen eller i den här, på den här naturstigen. Men sen att man så att ett bra men inte allt för fylligt idéskiss som vi kan utgå ifrån. Ja, jag håller med där också, men man har säkert ett tydligt mål för sig så att säga, men att vi kan få vara med delaktiga i att ge förslag på hur det ska göras. Det är väl kanske där man kan tänka till lite. Jag håller med. Ni är deltagare på webbinariet. Ni får gärna ställa fler frågor i chatten. Det finns också möjlighet att ställa frågan muntligen
Medan det skrivs med så fortsätter jag med en fråga till. Vilka krav tycker ni bör ställas på konsulterna då? När man upphandlar, vad ska man, vad är viktigt att ta med i kravställandet? Ja, ska jag börja, Mats? Ja, börja. Nej, men beställaren måste ju kunna ställa krav på producenten eller på de som lämnar anbud att de har de kvaliteter som man kan kräva. Jag menar, man ska ju ha en biologisk kompetens i de här sammanhangen. Man ska ha möjligheter att leverera texter som är intressanta och skapar intresse. Man ska ha möjligheter att leverera översättningar som är bra och på olika sätt. Så att beställaren kan ju ställa ganska höga krav, tycker jag, på de producenter som man anlitar. Ja, jag håller helt med. Höga krav. Men vissa saker är rena hygienfaktorer, så att säga, det är att vi klarar av att illustrera eller att vi klarar av att skriva texter som är intressanta och fängslande, så att säga. Sen är det ju att i vissa fall så tror jag att kompetensen, vi försöker ju sy ihop det allra bästa teamet för att möta förfrågan, så att säga. Och då är det kanske svårt för många mindre byråer att ha all kompetens inom väggarna, men då lierar vi med det allra bästa som vi kan hitta i form av översättare eller layoutare eller om det är textförfattare eller sådär. Så att det viktiga tror jag är, och sen är det, spelar naturligtvis referenserna en stor roll när ni tittar på vad har vi gjort tidigare som vi kan, så att säga, bevisa vad vi har gjort för någonting. Det tror jag också är viktigt. Ja, det är vissa rena hygienfaktorer är att vi kan stava rätt och göra fängslande illustrationer. Det ska vi kunna göra, men i övrigt så måste man nog lita rätt mycket på de referenser som lämnas i anbudsuppdraget. Mats, vill du komplettera? Ja, nej, men det, Erik har väl sagt det viktigaste där i det sammanhanget. Men vi jobbar ju också på så sätt att vi anlitar, så att säga, kompetenser i ett fristående team, kan man väl säga. Och där alla de här kompetenserna finns. Och det är på så sätt som man jobbar. Det är olika utställningskoncept, olika utställningar kräver ju, så att säga, olika kompetenser. Och det måste man ju kunna möta då som producent. Sen är det ju ett problem, för om bara referenser avgörs, det skapar ju lite grann problem för många nya företag som dyker upp och som är intresserade i sådana här frågor, men de har inga referenser därför att de inte har gjort något jobb tidigare. Och det vet jag inte hur man, det finns ju många, jag menar, jag tillhör den äldre generationen nu, men det finns ju säkert många unga väldigt kreativa människor som inte kommer in på marknaden eftersom de inte har några referenser av tidigare jobb. Så att, det är ett annat problem. Ja, det är jätteviktigt poäng, verkligen. Ja, jag håller med. Anna Berhan, jag satt på det ljud faktiskt. Du hade en fråga här. Skulle du kunna ställa den själv? Ja, men jag tänkte på det här med ny teknik som finns och är möjlig att använda om man har ett projekt. Hur, om man har en konsult som inte kanske har de delarna, hur kan man liksom ta reda på vad som finns och funkar? Och det där är ju som en utmaning, för att där kan man hitta väldigt kreativa lösningar, men just man inte känner till så mycket själv om det tekniska. Hur ska man veta vad som finns och är möjligt? Gör studiebesök på utställningar, museer och annat runt om i världen. Vi har ju varit runt och varje gång när vi är ute och reser, när man nu kan resa, så har vi varit både i Kanada, i USA, i andra länder i Europa och tittat. Varje gång vi kommer någonstans så passar vi på att gå in på museer och liknande och titta på utställningar. Och för att suga åt oss av nya utställningstekniker. Det tror jag är viktigt. Ja, det är jätteviktigt att titta på omvärlden och se vad som finns. Men sen ska det ju hålla. Och i vissa miljöer så kan det, som
blåsa mycket och så vidare, att det ändå är en teknik som inte bara är anpassad för inomhus. På ett naturrum kanske det funkar jättebra, men vid skyltarna på en strand där det blåser kanske på vintern ordentligt, så kanske det är saker som ska hålla. Och, det finns ju andra saker som guidade turer på med en app man laddar ner och kan få lyssna när man, sånt har vi gjort mycket, men det är saker som ändå ska hålla även om täckningen inte fungerar och så vidare, så att det är mycket att tänka på. Ja. Tack så mycket. Vi går in, ni kan vara kvar här, Bill, Erik och Mats. Vi kommer öppna upp nu för frågor till alla presentatörerna, så det finns möjlighet att ställa frågor både till Anna och till Rie också. Och jag kan börja med en fråga här som Karina ställde. Karina, jag kan sätta på dig ljud. Så, Karina, du har möjlighet att ställa frågan själv. Ja, precis. Nej, men det här med teknik är ju väldigt intressant och jag skulle jättegärna åka runt i världen. Men var någonstans ska jag börja? Var någonstans har de nya teknik för utställningar? Alltså, för vår del, vi har ju inte varit överallt i världen, men jag känner ju mycket att när det gäller informationsmaterial, naturutställningar och annat, så är ju USA, som i många andra sammanhang, så har de väldigt mycket att ge där i sina nationalparker. Där har man ju inte allemansrätten på samma sätt som vi har här heller, och det innebär ju att nationalparker och skyddade områden i olika former, de är ju väldigt viktiga för befolkningen, för besökarna, och där har man satsat väldigt, väldigt mycket på olika nya tekniker och annat. Det finns ju närmare till hands. Det finns en fantastisk utställning i Reykjavik på Island till exempel. Dit kostar det inte så mycket att ta sig. Med väldigt spännande utställningstekniker. Precis. Alltså, om jag nu inte hinner allt, kan man hitta sånt på YouTube eller på andra ställen? Liksom? För jag har försökt att söka på nätet, men man får ju inte så ofta se liksom teknik på andras utställningar. Nej, framförallt får man inte se någonting bakom kulisserna, så att säga, hur tekniken fungerar och hur man använder den. Utan man får ju se slutresultatet. Ja. Ja, nej, men jag håller med om att USA är bra. Tack. Jag har en fråga. Finns det någonstans där ni samlar upp erfarenheter olika nationalparker emellan i Sverige? Där ni liksom tar det godbitarna och säger det här funkar jättebra i det här sammanhanget. Det här funkar det sämre. Och ställer en fråga. Jättebra. Jag nämnde ju SharePoint innan. Det är någon plattform, samarbetsplattform för många förvaltare. Anna Behan skriver, men ni får gärna svara, fundera på Eriks fråga och skriva ett svar. Men jag kan börja med att nämna här vad någon har skrivit i chatten. Anna Kjellander skriver att Yellowstone nationalpark är duktiga på sociala medier. Håller med. Och sen Anna Behan skriver att förut hade Riksutställningen ett nyhetsbrev, men hon tror att de har slutat med det. Det var mycket intressant om tekniklösning. Ja, det stämmer. Det har hon slutat med. Finns riksutställningar kvar överhuvudtaget? De fanns på Gotland förut, och vi gjorde ju faktiskt som producenter, så gjorde vi ett studiebesök själva på just riksutställningar med våra team, en delar av våra team, för att få nya idéer. Men de finns ju som sagt inte längre, tyvärr. Nej, inte här på Gotland. De var ju den här samlingspunkten där man samlade på sig om ny teknik och annat. Ja, precis. Jag tror att en del av nyhetsbreven kan man faktiskt hitta på, man kan googla på dem, de ligger sparade, eller om de inte är riksantikvarieämbetet som har liksom plockat in en del av den kompetensen. Att det ligger lite sparade nyhetsbrev där, men de kommer inte med några nya. Anna Lindberg skriver här att innan vi gjorde utställningen i Naturum Trollskogen så åkte vi runt i Sverige och kollade på utställningar och bara för att komma in bakom och prata med ansvaret. Vi gav väldigt mycket inför processen. Precis, Patrik skriver riksutställningar är väl en del av riksantikvarieämbetet. Ja, precis.
Och Riksantikvarieämbetet kan man få nyhetsbrev av, skriver Carina. Men det är inte de här tekniknyhetsbrevet, tror jag. Utan, för det fanns ju någon speciell teknik, utställningstekniksnyhetsbrev som kom ut inom projektsystemet. Det är fortfarande ingen som har svarat på frågan om vad nationalparkerna delar sina godbitar och goda exempel. Men en slutsats som jag fick innan när jag ringde runt och hörde mycket inför det här webbinariet var att det var mycket informellt. Man kontaktade varandra, man visste vem som hade gjort vad och men sen också att det fanns den här SharePoint förvalta webben som man kunde göra också genom. Dela tips och ladda upp grejer och upphandlingar och sånt. Ja. Anna skriver, ja, vi ska nu lägga ut på förvaltarwebben som är internt för Länsstyrelsen och Naturvårdsverket. Precis, de lägger ut där. Och det är ingenting som varken jag eller Mats eller Erik kan få göra. Flera stycken skriver. Ja, precis, Anna Lindberg avviker, precis. Ja, är det någon av er som vill säga något slutligt här, annars så ska jag gå upp på nästa del i på det här webbinariet, sista avslutande del. Jag kan bara säga, det finns ju bra museer även i Sverige där man kan titta på ny teknik och annat. Jag tänker på Riksmuseet i Stockholm och historiska museet på andra ställen. Så att många museer har väldigt bra teknik numera. Ja, precis. Tack så mycket Mats och Erik för att ni var med och bidrog med tid till detta. Jättevärdefullt för oss som har varit med här på webbinariet. Jag skulle vilja nu att ni som är med på webbinariet, ni skriver på den här whiteboarden, det är första gången jag testar den här funktionen. Har ni möjlighet att skriva på whiteboarden? Ser ni whiteboarden? Jag öppnar upp whiteboarden. Då kan man skriva vad man tar med sig från detta webbinarium där. Tänkte att vi kunde ha det som en tavla alla går fram och skriver på ungefär. Jag stänger av Mats och Eriks ljud. Och ja. Tack för mig. Det var trevligt. Precis. Jag ska skriva här, bra att få börja beställa. Man kan skriva chatten också om man vill. Jag kommer att avsluta med ett par bilder också om vad som händer framöver här innan klockan är 12. Så det finns några saker till jag tar upp innan ni springer iväg. Patrik skriver, framförallt hur det är intressant med fungerande utomhuslösningar med tekniksamlade. Precis, det händer mycket på teknikområdet, så att det här är någonting som, även om det finns en samling med kunskap, så är det någonting som behöver en levande samling som vidareutvecklas. En som har skrivit på whiteboarden, bra för både beställa och leverantörsperspektivet. Tack för det. Jag går vidare till de två sista slidesen. Jag ska se om jag kan komma direkt till rätt sida. Ja, jag ska bara nämna vad som sker framöver här. Vi har ytterligare ett webbinarium som vi håller i. Vi är på Centrum för naturvägledning och det är den 17 november. Och då handlar det om fortbildningar som kompletterar aktörsutbildningen. Alltså den aktörsutbildning som finns för nationalparker. Alltså vi ser liksom steget efter. Vad gör man som steg efter för sina lokala aktörer? Om man redan har hållit i aktörsutbildningen. Så då har vi olika presentationer där. Sen finns det också Naturvårdsverkets webbinarium om varumärket. Två stycken är planerade för hösten, 20 oktober och 21 oktober. Och ja,
Vi närmar oss klockan 12 här. Jag vill tacka så jättemycket för att ni har varit med i webbinariet. Jag vill tacka föreläsarna, tacka deltagarna. Och man kan stanna kvar och chatta med varandra om man vill. Det kan man göra. Ni kommer få en utvärderingsblankett som ni jättegärna får fylla i. Det är bara några korta frågor. Det är viktigt för oss för att se vad ni tyckte om detta och för hur vi kan göra ännu bättre nästa gång. Jag ser här, ni skriver också i chatten. Många som tackar för webbinariet. Tack så mycket. Det har varit väldigt givande för mig också. Och det kommer komma dokumentation på hemsida där det finns dokumentation sedan innan för andra webbinarier vi har hållit i, och ni kommer få ett mejl om det. Tack så mycket. Ja. Jag skriver, egentligen skriver, tack för bra webbinarier, många bra idéer och mycket bra information som stärker vårt eget sätt att arbeta. Ja. Positiva. Det är jättekul. Ja, jag stannar kvar här ett tag till, tycker jag. Vi kommer ju stänga av inspelningen alldeles strax, eller så klipper vi bort senare. Men är det någon som vill fortsätta prata? Jag kan också sätta igång ljudet om det är någon som vill prata med varandra. Jag stannar kvar ett litet tag till.